Tjena! Lite framgång. Dr. Octopus ryggsäck med lysen i. Det här är inte klart än. Det ska sitta fast fyra armar på den här så småningom och lite småpill. Jag är väldigt nöjd med hur det ser ut just nu i verkligheten. Men det tog mig nästan en vecka att komma så här långt. Svårt att passa in lamporna. Det var mycket pilljobb. Det är lampor inuti. Och här mellan också. Den röda där utanför den sorterade i fyra färger, precis som de här är sorterade i fyra färger. Och det var svårt att göra hållare till de här, tog lite tid. Men det ser coolt ut. Det ser mycket bättre ut i verkligheten än vad det gör på film faktiskt. Det är svårt att förklara varför det blir så, men ja. Nu har ni sett så långt.